Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska vi ta om demokratins förutsättningar och ifrågasättande. I Sverige har vi inte direkt någon antidemokratisk rörelse som vill upplösa demokratin. Däremot kan vi se att det finns intoleranta attityder som vill hindra andra medborgare att utöva sina fulla demokratiska rättigheter. Man vill själv åtnjuta fri och rättigheter som man inte unnar sina meningsmotståndare. Det pekar på att vår demokrati kanske är mer skör än vad vi har anat. Dagens gäst, Sten Widmalm, professor i statskunskap, har forskat i ämnet kring demokratiutveckling och varit med att ta fram en bok, Skör demokrati, det öppna samhällets motkrafter i svensk offentlig debatt, kultur och forskning. Välkommen att ta del av vårt samtal om demokratins hälsa i Sverige. Hej och välkommen till Hotspot. Tack. Sten Widmalm. Tackar. Du är ju professor i statskunskap i Uppsala. Stämmer. Och du har fått lite uppmärksamhet sista tiden eftersom du signalerar att vissa demokratiska värden håller på att urholkas. Jag tror att Ronald Reagan som sa att varje generation måste återupptäcka demokratin. Det är ingenting vi ska ta för givet. Och du och Thomas Persson har ett projekt tillsammans där ni har gjort det här antologin. Skör demokrati, det öppna samhällets motkrafter i svensk offentlig debatt, kultur och forskning. Kan du berätta lite grann om det här projektet och varför ni gjorde det? Jag har själv hållit på med demokrati och konfliktfrågor och i andra delar av världen och krishantering i Europa innan, och det har Thomas Persson också gjort, och han har omfattande forskning om Europas utveckling bakom sig också. Och vi har tillsammans arbetat i tidigare projekt för att försöka förstå hur krishantering i Europa kan gå till och vad det är som styr förtroenden mellan de som genomför insatser vid kriser och sådant. Men nu så fokuserar vi i det här nya projektet som heter alltså Det öppna samhället, och det är en titel som jag har hämtat från Karl Popper om det öppna samhället och dess fiender. Och då anknyter vi till det faktum att vi har fått ett samhälle där hoten mot demokratin har blivit flera. Och vi tittar särskilt på hur medborgarna påverkas av medborgarnas attityder till demokrati och förknippade värderingar. Hur det påverkas av pandemin, det ökade öppna våldet i samhället, skjutningarna, sprängningarna och sådana saker. Och så tittar vi också på effekten av lågkonjunkturen, försämrad ekonomi och sådana saker också. Och nu har vi även lagt till förstås också att vi lägger större vikt vid påverkan av yttre hot på grund av att vi har fått en mer osäker omvärld också. Och det här gör då att vi kommer från flera håll och vi har olika strategier för att forska om detta. Vi gör tillsammans med Zoom-institutet i Göteborg, vid Göteborgs universitet, så genomför vi enkätundersökningar för att få reda på medborgarnas attityder med större urval och så. Men sen så gör vi också mindre urval för att studera vissa gruppers attityder och sånt också då. Och vi pratar med blåljuspersonal och socialtjänst och andra för att se hur deras verklighet har förändrats under senare år. Och vad de har att säga om, vad är karaktäristiken på utvecklingen, vad är det som är särskilt problematiskt eller vad är det som funkar bra och vad är det som funkar sämre och så. Det är många frågor som vi tar upp och så. Men sen så har vi också då som avstamp för hela projektet så börjar vi med att skriva den här boken. Så att vi har då, jag och Thomas är redaktörer. Och vi har då ett riktigt bra gäng med skribenter, publicister och författare som är med. Det är Emma Hörnbustos, Torbjörn Lenski, Kai Glans, Anna-Victoria Hallberg, Johannes Heumann, Mats Hyvönen, Håkan Lindgren, Sharon Ryder och Siri Sylvan. Och en del av de här känner flera igen kanske för att de syns i tidningarna och i sådana här poddsammanhang ofta en del av dem. Och en del av dem sitter och har en mera mindre publik. De kanske sitter och forskar mer och syns inte på samma sätt. Och så. Men det som är gemensamt för dem alla är att de har en väldigt
att det är att de har väldigt viktiga observationer av vad som händer med samhällsutvecklingen på flera områden. Så de har en mycket bra förmåga att kunna liksom sätta finger på det som sen då vi går ut och mäter. Mm. Så det är liksom ett samtal fram och tillbaka som vi... Mm. Som vi gör den här forskningen. Vi liksom lyssnar på dem som har insikter och så testar vi det i verkligheten. Helt enkelt och ser om det är på det sätt som de säger. Och mycket av det här som kom fram i den här boken har ju visat sig tyvärr stämma. Mm. Över samhällsutvecklingen. Mm. Och utvecklingen för, som påverkar då demokratin i allra högsta grad. Mm. Och när jag tänker demokrati, då tänker jag ju på val och respekten för meningsmotståndare och fri åsiktsbildning. Men du nämner ju också då förtroende för institutioner och talar om blåljuspersonal. Mm. Alltså när man definierar demokrati och så kan man ju gå från en rent teknisk definition som bara säger att man ska ha regelbundna val och så kan man säga att det ska skyddas på ett visst sätt med lagstiftningen och att det finns vissa institutioner och så. Sen så kan man ju lägga till mer och mer till det här vad vi menar med demokrati. Och så kan man göra som Robert Dahl och säga att förutom det här, liksom, de här sakerna som ska rulla på, att vi har vissa friheter, organisationsfrihet, religionsfrihet, yttrandefrihet och alltihopa, så kan man också börja sträcka på det här och komma fram till att vi kanske också behöver upplyst förståelse. Medborgarna behöver förstå vad de fattar beslut om. Och sen så kan man ju gå väldigt långt på den här skalan ännu längre så att man hamnar i ett marxistiskt ytterläge där man säger att liksom alla resurser måste vara jämnt fördelade i samhället för att man ska kunna tala om att vi har lika möjlighet att påverka i demokratin då. Och så långt går vi inte, men vi håller oss till några grundläggande fri- och rättigheter. Vi pratar om de mest grundläggande friheterna för att yttra sig utav sin religion och för att kunna organisera sig fritt och protestera och göra sådana saker. Mm. Men du nämner här hur långt man går i begreppet demokrati och att vi har liksom en demokratisk process är en del av demokratin. Att vi har fria val, vi har fri åsiktsbildning, yttrandefrihet, demonstrationsfrihet, organisationsfrihet och så vidare. Men sen finns ju en del som definierar vad är demokratiska värderingar. Mm. Alltså, om vi nu har ett val och så väljer man in, om vi tar det svenska valet nu här som aktuellt, att man menar att det finns de som inte har demokratiska värderingar och om vi ska tala adressera elefanten i rummet och Sverigedemokraterna, att de inte ska kunna vara talman eller organisera sig i facket eller sitta i utskott och så vidare för att de inte står för demokratiska värderingar. Hur skulle vi definiera det här? För att när vi vanligtvis tänker demokrati, då tänker vi kanske att det betyder att meningsmotståndare har möjlighet att yttra sig och att vi respekterar då folkets representativa möjlighet att vara i riksdagen och fatta beslut om det allmänna. Ja, så. Precis. Vad jag menar är att har liksom det skett en förskjutning vad man menar som är legitimt i de här valen och vad man ska respektera därför att man vet att vissa människor, om vi nu går till Karl Popper, det kommer till strax att om vi är toleranta mot de intoleranta så kommer de intoleranta vinna till slut och göra slut på toleransen. Mm, att det är också demokratin. Demokratin, ja. Att någonstans det här striden står också i demokratibegreppet. Att vissa grupper inte står för demokrati och därför så kan vi inte ge dem de fulla rättigheterna. Mm. Ja, det är en viktig fråga för att man måste så att säga, om du är född, och det här har Jürgen Habermas också pratat om, att om man liksom sträcker ut sin egen... Om man sträcker ut rättigheterna till de som är uttalat antidemokratiska, då är det inte längre egentligen politisk tolerans vi pratar om. Det är liksom någon slags platthet för rättigheterna. Vi lägger oss liksom platta för att vem som helst ska kunna liksom få en viss rättighet, liksom, oavsett vad den har för åsikter själv och så vidare. Och så ser vi inte på rättigheter normalt sett riktigt. Om vi tittar, det finns ju många sätt vi kan begränsa till exempel yttrandefriheten på och andra vissa jobb kan du inte få anställning vid om du inte liksom, om du har begått vissa typer av brott och sådär så kan du inte få anställning och sånt. Och lite så är det väl också här hur man ska se på vilka vi ska utsträcka
rättigheter till som är andra som vi kanske inte gillar också då. Mm. Och det är det vi pratar om nu, vi diskuterar det som kallas för politisk tolerans också. Precis. För det är liksom en grundbult för demokratin att vi står ut med och går med på att de som vi ogillar starkt också ska ha samma rättigheter som man själv. Mm. Men där måste man i de här ytterområdena dra gränsen för de auktoritära. Därför att om man bara släpper på de här gränserna så tillåter det vad som helst från nordiska motståndsrörelsen till exempel och andra extremiströrelser, det kan vara religiösa någonstans på extrema på höger-vänsterskalan och så vidare. Så därför så måste man så att säga, när man går ut och mäter de här attityderna, säga på något sätt att här drar vi gränsen för vad som är demokratiskt, vilka som är demokratiskt, i alla fall inte uttalade fiender i alla fall. Också när vi till exempel, om vi ska göra forskning om detta rent konkret då går det till så att vi använder metoder som utvecklades i USA på 50-talet när kommunistskräcken var väldigt utbredd i USA. Och då fanns, McCarty-eran då? Ja, precis. Mm. Och det fanns en man som heter Samuel Stauffer som då gjorde undersökningar för att ta reda på hur illa det var egentligen med både självcensuren och det här med politiska toleransen. Och då kom man på ett väldigt smart sätt att mäta det där på. Så han tog och gick ut med frågeformulären och så frågade medborgare helt enkelt vilken grupp i samhället ogillar du mest? Mm. Och sen kan man, i vissa undersökningar kan man ge flera och så vidare, och ibland bara en och så. Och sen efter man har svarat på det, då får man frågan vad gäller den här gruppen som du angav då? Ska de ha de här rättigheterna? Och sen tog han bara rättighetskatalogen från konstitutionen och frågade. Och det är ett smart sätt där, liksom, för att se hur långt man sträcker ut sina rättigheter eller de man ogillar. Mm. Så det blir ett mått på den politiska toleransen. Mm. Och det här är knepigt där, därför att det finns ju idéer om att vi alla ska gilla varandra. Mm. Men det är ju inte så. Så att, vi måste ju tänka på att demokrati är en fredlig konfliktmekanism, lösning för konflikter. Mm. Som gör att vi på ett anständigt sätt kan lösa konflikter därför att vi har olika intressen. Och man ser här att det populariseras ibland att ja, de som skiljer på vi och de är liksom särskilt problem, de är inte demokrater och så. Mm. Men det är liksom en grov förenkling, för att visst går man långt i det perspektivet och med de menar de som inte ska ha några rättigheter, då är det ett problem såklart. Men vi och dem, det är vad politik handlar om. Det är liksom hela basen för tydliga alternativ, att välja vilka väget jag har. Ja, och Aaron Leipart, han skrev i början på 70-talet och sa att det är problematiskt med de här liksom, demokratierna, man bara bråkar så mycket nere på kontinenten och så. Men det kan ju också finnas ett annat alternativ som är riktigt illa också, det är liksom om man gör som i Norge, man har ett homogent samhälle där man samarbetar över partigränserna. Det är ju fullständigt livsfarligt, för då gör det liksom demokratin till något meningslöst. Så att man får liksom försöka liksom hålla ögonen på att syftet är inte att vi alla ska gilla varandra och vara sams. Det är bra om vi kan komma, om vi kan förhandla och hitta kompromisser, det är en sak. Men vi måste inte gilla varandra. Och det här är då liksom nyckeln till förståelse för att få demokrati att fungera. Att acceptera mina meningsmotståndare. Ja, precis. Mm. Och att vi kan komma överens om frågor utan att vi så att säga låtsas vara något annat än vi själva verket är också. Mm. Vi behöver inte förställa oss, vi bara säger liksom, jag håller inte med om det här. Men vi får komma överens här ändå trots allt. Och så kan man uppgöra sig och så kan man få utvecklingen gå framåt på ett sätt som gagnar väldigt många i samhället då. Mm. Istället för att låsa sig och göra det mer och mer som man gör i USA mycket mer nu och även kanske börja dra åt lite grann i Sverige också. Det här med, kom in på det här med affektiv polarisering, men det kanske vi kan återkomma till. Mm. Att hur starka känslor, det handlar om hur starka känslor när man vill gå så att säga gå på varandra och så och förhålla sig eller ta avstånd till meningsmotståndare av olika slag. Mm. Men det här med det, i alla fall den politiska toleransen gick han ut och mätte på detta sättet och som jag nämnde då Samuel Stauffer på 50-talet, och det gör vi fortfarande med, vi har modifierat tekniken lite då
då, men det är precis på det sätt som vi gör i det här projektet. Mm. Men det är första gången som det här, oss veteligen i alla fall, mäts på det här, man mäter politiska toleransen på det sätt som vi gör i alla fall. Mm. Så att det här är nytt, det kommer nya data. Nej, vi borde ha börjat mäta det här långt tidigare. Så att vi står för de första mätpunkterna nu. Mm, i det här projektet. Precis, jag tänkte komma in på de här mätpunkterna sen och titta på trender. För ni har ju vet om det här boken är, annars har jag sett att det har två mätpunkter i USA, men bara en mätpunkt i Sverige. Vi kan komma in på det sen, tänkte jag. Jag tänker på det här med demokratibegreppet. Ja, men kommunisterna hade ju ett demokratibegrepp. DDR var ju en demokratisk, Deutsche Demokratische Republik. Mm. Men de menar att man kunde inte ha demokrati om det fanns ett kapitalistiskt system. Mm. Att i det sortens tänkande, att det är bara vårat sätt att tänka som är demokratiskt. Kan du se att det är någonting påverkar även Sverige, att det finns mitt demokratibegrepp är bara det som gäller och de som är utanför det är odemokratiska, om vi nu ska tänka på det här Karl Poppers toleransparadox. Ja, men alltså, vi måste ju vara överens om vad vi menar med demokrati förstås. Och för att kunna säga att någon inte är demokrat och så. Och jag menar, det är som SD, nu diskuterar Sverigedemokraterna till exempel, så de har ju inte i sitt program att de ska fälla demokratin. Mm. Och då säger någon så här, nej, men det vet vi alla hur det börjar. Under Weimarrepubliken så hände det och gick till på det här sättet. Och så. Och så får man förstås argumentera att det kan finnas de som har dolda agender. Så har vi liksom tyckt att vänstern har varit problem väldigt länge också. Liksom att de är ju egentligen kommunister även om de kallar sig för vänstern. Och de har en dold agenda som handlar om att man ska genomföra en revolution och avsluta den kapitalistiska ekonomin. I långa loppet kommer vi hamna där. Ja, precis. Man på höger eller vänster. Då kan man säga så att de är också ett problem då, på samma sätt då, kan man ju säga. Mm. Men det blir liksom, det blir svårt liksom att dra gränsen, för att du kan ju liksom hitta många som har liksom, befinner sig på en skala från höger till vänster eller från sekulärt eller religiöst och så vidare då, som kan komma med sån här anklagelse mot ganska många i spektrumet av partier som vi har i partirymden. Så någonstans måste vi bestämma oss för i alla fall och försöka göra någon slags bedömning av ifall det här och det här partiet kan ändå vara i det liksom, i det demokratiska spel de har ändå något slags legitim plats i det demokratiska spelet här som vi genomför, va? Och då kan man inte börja lägga begränsningar på att ja, de har valts in nu men då kan de inte liksom få göra vissa saker. De får inte, det kan ju vara problematiskt om man har en särskild ståndpunkt i NATO-frågan eller EU-frågan, om man liksom verka aktivt för att gå ur EU eller för att vi inte ska gå in i NATO, då kanske man måste göra vissa överväganden såklart. Men om man ska liksom säga att men de här är nog bara smygdemokrater eller inte, då blir det svårt att bedriva politik, tror jag, i riksdagen och försöka komma fram till att vi ska kunna ha en regering och att man måste lyssna på de som har röstat och sådana saker också. Man måste kunna göra med en mycket skarpare gränsdragning om vad som är liksom auktoritära partier och inte auktoritära. Men det är ju svårt. Det är ju subjektivt som 17 för många här. Och det är inte lätt. Och vi har men en gränsdragning måste ju vara om man vill att demokratin ska upphöra. Den är ju väldigt enkel. Ja, det kan man. Men då kan man förstås säga då att det vill ju inte partiet X offentligt, men de vill ju det liksom egentligen. Så då måste man ju peka på någonting konkret. Exakt, man måste upp till bevis och då säger en del, men då har du släppt in dem och då är det problemet, då kan du inte få ut dem igen och så vidare. Så det är jättesvårt där. Mm. Men jag skulle säga så här att i Sverige så har vi nog min uppfattning i alla fall, den är att vi i Sverige har en tendens att hoppa till liknelser vid hur det såg ut i Weimarrepubliken på 30-talet i Tyskland då, och sen extrapolera det till det som händer i USA idag eller i Sverige idag. Det tycker jag är ett sätt att förvanska historien på också, som gör att man kan lätt hamna i en position där man liksom i princip förminskar, ungefär som Paulina Neuding brukar resonera i många sammanhang om de här frågorna, att man kan liksom lätt hamna i en situation, man förminskar det som hände i den delen av världen då i alla fall. Mm. Så man måste försöka ha en analys som står på egna ben och
inte använda allegorier på ett sätt som helt enkelt till slut kan förvränga en bild också, så att säga. Det är inte lätt. Men det här är så oerhört känsliga ämnen. Det är ju oerhört känsligt. Och ja, det är väl det som folk grälar mest om vid matborden och sånt. I alla fall grälar det mest inför det här valet, tror jag. Liksom, ifall det, och, för det, här finns det en massa skiljelinjer som går mellan män och kvinnor och sånt där också. Så. Mm. Just det. Jag gled undan svaret där. Ja, precis. Jag tänker att vi ska hoppa in på din forskning här då, som du har tagit fram tillsammans med Zoom-institutet då, om de intoleransa begränsningarna. Och då har ni kommit fram till de grupper man tycker minst om. Det var Sverigedemokrater, 22,8%. Antivaxare 17,4 och abortmotståndare 16,8. Och utifrån den här modellen som du nämnde då, den här amerikanen tagit fram då, vilka begränsningar man vill ge till de grupperna, så tyckte då var femte person att de inte ska få uttrycka sig i tal och skrift. Och ännu fler, 34,8, var beredda att upphöra dessa gruppers rätt att få demonstrera och bilda en organisation. Och nästan hälften av de tillfrågade i undersökningen anser att personer i gruppen de ogillar inte ska få kandidera till riksdagen. Och 2/3, 64%, att dessa inte kunde bli statsministrar. 44% ansåg att personer som tillhör den här gruppen de ogillar inte ska få jobba i sjukvården eller äldreomsorgen. Jag antar att det gäller då antivaxare och abortmotståndare. Det kan vara just det. Du vet. Ja, fortsätt. Ja. Och ja, du kan om du kan kommentera de här först. Vad slog det dig när du fick fram det här resultatet? Var det överraskande eller vad hade du förväntat dig, och vad rörde sig i ditt huvud när du fick fram resultaten? Ja, för det första kan man ju säga också att det finns ju fler grupper som inte har sån här högre, utan nu är det topp tre som du citerar här. Så vi har ju andra, vi har ju miljöpartister, vi har immigranter, men de ligger väldigt lågt, och vi har nationalister, ja, muslimer, ja. 5% tror jag, ja. Och så vidare. Så det är många fler grupper, men det är många som inte förekommer alls också. Nej, det ligger på 0,2%. Och det är liksom, det kan man ju framhäva att det är ju goda nyheter. Mm. På ett sätt så är det goda nyheter i den här skalan, för att det som vi diskuterar mest är ju rasism och utlänningsfientlighet i Sverige. Det är det som är på toppen i debatten om det normativa, så att säga. Och där finner ju vi att, och det här motsäger ju inte på något sätt att minoriteter är förföljda eller behandlas illa. Men i populationen, i befolkningen, så är det inga sådana starka känslor mot minoriteter och homosexuella och så vidare. Så på det sättet så är det här väldigt goda nyheter att vi har den typen av frånvaro av konfliktskiljelinjer som då kan ställa till med så mycket skada för utvecklingen i många samhällen. Så vi har ju på flera sätt väldigt goda förutsättningar för utveckling i Sverige. Så det är det första man kan tänka på. Bara. Jag tror att det var 40 olika kategorier ni räknade upp där. Som ja, det är 48. Och, sådana här, 48 och, det var... och det är Thomas och jag som har satt ihop den här liksom listan. Då, och vi får lägga till lite nya saker här för varje år. Nu tillkommer till exempel partiet Nyans och så. Ja. Men i den mätningen som görs nu då på hösten här. Men detta är för det första då en hel rad grupper som det inte finns något uttalat utbrett hat mot. Och det är goda nyheter, som sagt. Va? Men sen så har vi detta då som kommer upp i den här undersökningen. Som, om du undrar vad jag reagerar på. Och vi blev jätteförvånade. Ja. Vi hade räknat att SD skulle komma med på något sätt. Mm. Men att abortmotståndare och antivaxare skulle ligga så högt, det hade vi inte räknat med riktigt. Och så. Och där så kan man ju då tro och tänka att så här, oj, vi har liksom blivit en kopia av USA nu. För det är ju liksom precis som liksom demokraterna, att de pekar ut yttersta högern, antivaxarna och abortmotståndarna. Och jag menar, antivax-problematiken i USA så blev till slut munskyddet en politisk symbol för demokraterna, kan man säga. Det gick ju väldigt långt där. Men och då kan man säga att det finns en likhet på så sätt att det är såklart så att ju längre åt vänster går på höger-vänster skalan, om man tittar på partisympatier hos de som har fyllt i enkäten,
då kommer de längre från Sverigedemokraterna såklart och uttrycker sina känslor mot dem. Så. Men det här med antivax och abortmotståndare, antivaxare och abortmotståndare, det är utspritt över alla partier kan man säga, ganska jämnt. Så att det är liksom en mer generell uppfattning som vi lyckas plugga in i då. Och det här är ju frågor som är oerhört knepiga att hantera, därför att det är ju mycket, i början, om vi tar antivax-frågan till exempel då, först. För det var ju så här i början på pandemin att det var självklart vad som gällde. Mm. Och det kom ju... Får jag bara avbryta, när var er mätperiod? Den var förra hösten. 2021 då? Ja, precis. Så det var före Ukraina. Mm. Jag bara tänker på liksom hur intensiv pandemidebatten var. Och... Ja. Förlåt, apropå corona. Inte corona, men... nej, men hur mycket rädsla det fanns bland befolkningen. Nej, men så att det är klart. Men det är det vi vill ju fånga upp liksom precis hur man kopplar till pågående händelser och sånt som är liksom viktigt framträdande i samhällsutvecklingen. Mm. Så här. Och det är ju, de senaste åren så har det ju varit det. Nu har det blivit, ekonomin har ju tagit nästan första platsen nu här på senare tid. Men framförallt ökade våldet och pandemin. Och sen nu även då hotet utifrån som sagt. Mm. Nej, men det var förra året vi gjorde denna undersökning. Och där så var det ju så i alla fall som sagt. I början på pandemin så var det ju spiksäkert vad som var rätt åtgärder. Mm. Man hade också prognoser som var ju väldigt dramatiska i början. Och det var liksom det blev snabbt ett debattklimat som där friheten för vad som kunde sägas blev väldigt snäpt. Jonas Ludvigsson till exempel blev attackerad och förföljd och trakasserad av Media Watch Sweden till exempel, som var en sån här dold Facebookgrupp som hade gett sig själv uppgiften att de leddes av nästan ett blind hat mot Tegnell och Folkhälsomyndigheten. Så att det var liksom, det blev snabbt ett skyttegravsläge liksom med olika positioner. Sen så har man ju fått omvärdera det som sades vid början på 2020. Mm. Det stämmer ju inte. Det här med lockdown till exempel, det håller man med om nu. Det var ju en kinesisk extrem auktoritär konstruktion som skadade troligtvis fler än vad det hjälpte. Och det här med hur mycket man ska vaccinera diskuteras lite mer nu, och på vilket sätt man påverkas diskuteras konsekvenser och så. Det är inte liksom foliehatsläge på samma sätt på alla. Jag tänker, ni har ju liksom tre staplar som sticker upp och sen är det ett par i halsmå och sen är det jätteplatt, de här övriga då, 40-någonting. Har det att göra med att media kan ju liksom bara fokusera, liksom strålkasta ljus på ett par frågor? Och att det egentligen driver med antipatierna. Och att egentligen så har vi inte så mycket emot människor. Förutom när vi liksom blir på något sätt i ett läge av rädsla. Och på något sätt man nästan hetsar upp människor i vissa frågor. Och framförallt, nyanserna får inte komma fram. Jag tänker på det med antivaxare. Alltså vad betyder egentligen antivaxare? Du kan ju allt från, jag är emot alla vacciner. Ja. Till att jag är orolig för en vaccin som inte är testad. Ja, just det. Till jag tycker att men äldre kan ju ta det därför att liksom, De är riskgruppen. Mm. Till att vi yngre kan ta det, men barnen behöver det inte. Alltså det är en jätteskala som man då slår ihop. Ja, och så använder alltid samma ord då på SVT, antivaxare. Ja. Det är klart att det liksom skapar en antipati i ett läge där väldigt många människor är rädda för sitt eget liv och kanske för sina nära och kära, framförallt de äldre. Mm. Ja, men absolut, det är så. Men detta är det som var särskilt ett resultat då i början på pandemin. Det var att debattkorridoren, åsiktskorridoren eller vad man kallar det för, det blev väldigt smalt väldigt fort. Mm. Och att den som då liksom, så att säga, började göra eller säga något avvikande, den fick väldigt mycket stryk i debatten och blev till och med förföljd och trakasserad. Mm. Och det är ett antidemokratiskt beteende som även om man har en allvarlig kris på gång så måste man kunna liksom ha en viss typ av tolerans och öppenhet och sådana saker även då. Mm. Men om man tittar på debattsidan och opinionsförfattarna under den här perioden så är det liksom, det är ett oerhört starkt tonläge där man talar om liksom då svensk syn på staten som att det vore liksom ett DDR ungefär. Och
det kan ju då så att säga få sina egna, det ger ju liv till en ny slags, ja, som vi kallar för politisk kultur, om jag ska tycka det diplomatiskt. Men det är samma sak som, ta abortfrågan också, den var ju inte särskilt uppe, kan man ju inte säga, på samma sätt som, den kom ju att bli det efter Roe vs. Wade. Ja, precis, i USA. Så här. Men när vi gjorde undersökningen så var ju inte det här liksom en framträdande grej. Så det var ju inte liksom bara en sån här sak som media hade liksom pumpat upp liksom just då. Utan det här är liksom sånt som ligger också. Det som vi hittar är ju sånt som människor reagerar på starkt. Men de reagerar på andra saker också. Men just det här med aborträtten är väldigt, väldigt djupt förankrat som en rättighet i Sverige. Det är bland medborgarna som man tänker om den i alla fall. Att den är ju liksom en milstolpe i svensk jämställdhetsutveckling. Så att när man börjar ifrågasätta den så kanske tankarna går till amerikanska republikaner och så vidare. Men det går ju också till, folk tänker nog mer på de här frågorna idag därför att det har funnits lite debatt om det här huruvida, som handlar om huruvida barnmorskor ska kunna, måste ställa upp på aborter och så vidare. Men sen också, vi har mycket mer pluralt samhälle i Sverige idag också. Det finns många som är mycket mer religiösa och för många i de grupperna så är det liksom en fråga som inte är uppfattas på samma sätt för de som har liksom född och uppvuxna i Sverige sedan 2-3 generationer tillbaka. Det är stora skillnader, tror jag. Men jag tänker också att om man inte ger, vad ska jag säga, utrymme för nyanserna, att man också har en bild av den här gruppen man ogillar, där man aldrig får nyanserna, de får aldrig en chans att komma fram och säga vad de tycker och tänker. Låt säga att nu exempelvis, som det var då under pandemin, att man kom samman, man upplevde ett yttre hot. Och då vill man inte ge röst till tvivel, för vi liksom behövde hjälpas åt. Och nu liksom lägger ner sig, så börjar nyanseras. Och även så att säga, abortfrågan väcker väldigt, väldigt mycket känslor. Och det är ju sällan de som då är abortmotståndare får utrymme i lugn och ro och beskriva vad de tycker och tänker. Att på något sätt så ger man inte heller utrymmet till att sänka de här ogilla staplarna. Därför att man liksom fultolkar den andra gruppen. Ja, och man sätter en sån här spärrlinje på något sätt då i debatten och säger att jag sätter mig inte i samma som dig och så vidare. Ja. Så att det gör ju då att... Guilt by association. Ja, och jag tror att så här är det i flera frågor i Sverige. Ja. Vi är nog väldigt, inte kanske ovanligt, men vi är särskilt... Vi har ingen bra liksom, historik vad gäller... Att det är vår kapacitet och vilja att diskutera svåra frågor som vi liksom kan säga att vi för pluralism och mångfald och massa sådana här termer kan vi slänga ur oss. Men sen när det väl kommer till om man ställer frågan liksom inbegrip mångfald att du kan tycka olika i de här frågorna. Då kan det vara tvärnit direkt då. Och då kan man till exempel säga att den som har en annan åsikt här, den ska inte få komma till tals. Och det är det vi mäter, så är det. Vi ser att det de som är tillfrågade i undersökningen, de är inte toleranta. De är inte politiskt toleranta. För att så här är det, det är en sak om man är sverigedemokrat, abortmotståndare eller inte vill vaccineras eller inte vill att andra ska göra och kan kallas då för antivaxare på olika sätt. Eller någonting, gör någonting utav de sakerna som andra grupperna som kommer fram här håller på med och så vidare. Men då så, det är en sak att man kan hålla åsikten att på ett visst sätt en politisk fråga i relation till det som vi pratar om då. Men att tycka att man ska ta bort deras rätt att yttra sig, det är det här som är det dramatiska. Att man tar bort deras rätt att ställa upp i förval och så vidare. Det är... Det betyder liksom att vi har hittat någonting där individer har väldigt kort stubin. Man smäller till dem direkt och säger bara du har inte rätt att uttala det här, fast på ett mycket artigare sätt. Men då, och det har vi hittat och det har inte uppmärksammats tidigare särskilt mycket i Sverige, men och det gör liksom, ifall vi har väldigt, och jag kan inte gå in och säga att den här frågan måste vi tycka så här såklart. Det är inte min uppgift som forskare. Utan, det är toleransen vi mäter. Men däremot så ser vi att om vi beter oss så här på det här sättet och, liksom, och har kort stubin mot varandra hela tiden, då kommer det att trycka ut åsikter ut i ytterkanterna.
Och det kan vara i högerkanten och det kan vara vänsterkanten eller till någon religiös grupp, något parti som säger att ja, men vi är mycket bättre på att företräda de med invandrarbakgrund därför att, eller vi kan företräda svenskarna kommer från höger då, därför att, eller från vänster folkets intresse eller någonting annat då, därför att och så vidare. Så att det här är liksom, det finns ett problem som vi har liksom satt fingret på det, tycker jag. Nyfiken fråga bara. När man säger då att de här grupperna som man ogillar inte ska få demonstrationsrätt och så vidare. Om man ska ställa frågan, skulle ni vara intresserade att man lägger in det i lag att det ska vara förbjudet för dem att göra det? För då på något sätt drar man till sin yttersta spets. Ja, men då skulle man liksom, man kan hålla på, det har ju diskuterats också, ska vi göra så med aborträtten också till exempel. Ska den inte, det är en rätt som man kan argumentera mycket väl för att den ska grundlagsfästas så att säga. Och då, men då liksom hamnar vi i det här i ett sluttande plan också där vi liksom så att säga skjuter in mer och mer i rättighetskatalogen som inte sen vi kan diskutera och ha politiska diskussioner om. Mm. Jag menar till exempel i vilken vecka man kan få göra abort eller inte. Det kan ju förändras på grund av medicinsk utveckling. Ja, precis. Mm. Det kan vara någonting som man ändå behöver diskutera ändå i alla fall. Men det är att man lägger in mer och mer i rättighetskatalogen, det kan ju vara ett sätt att döda demokratin inifrån också. Mm. För då har du ingenting att rösta om till slut. Va? Och det är det som många är oroade för kan hända om vi fördjupar EU-samarbete för mycket. Jag säger inte att de har rätt. Men däremot så kan man se en viss oro som finns över, som handlar om att om EU får mer makt via domstolar till exempel. Mm. Och via jurister, teknokrater och så vidare, så kan man liksom urholka demokratin på det sättet också. Mm. Det blir en teknokrati då, mer och mer. Mm. Någonting jag tittar på som jag tycker var intressant, det var att om man tittar på de som sympatiserar olika politiska partier då, då var de minst toleranta var då sverigedemokrater och socialdemokrater. Mest toleranta var vänsterpartister och miljöpartister. Men när jag ser retoriken i riksdagen så är det ju tvärtom, tycker jag. Hur går det ihop? Ja, för det första så pratar vi inte om partierna. Vi pratar ju om de som har partisympati. Ja, det jag menar. Ja, ja. Och det är väl, om man ska titta också på hur stora skillnaden är egentligen, så är det, kan man säga så här att de som uttrycker, de som kommer högst upp på listan är mycket riktigt Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna. Men du hittar också med en stark, väldigt i samma härad ungefär, med Moderater och Kristdemokrater också. Men det är vänster och höger, det kan man säga, absolut. Men ja, jag skulle vara försiktig med att bedöma huruvida det här reflekteras i riksdagen eller inte. Det vet jag inte om jag kanske, det beror ju också på vilken regering man har väldigt mycket och hur partikulturen har utvecklats. Jag tycker till exempel att den hade sina problem på slutet på den här sista mandatperioden i alla fall för den sittande regeringen. Men det är ju liksom, det kan ju vara att man avslöjar sina preferenser också. Det är ju sånt som man bråkar med sina kollegor rätt mycket. Men det skulle jag inte vilja i alla fall säga att vi har vi har ingen analys på det. Däremot har vi analys på väljarna och deras partisympatier och i relation till de här attityderna som vi diskuterar. Så för Lotta Morgan och Johansson och Strandhäll vara så länge. Okej. Jag ska fortsätta läsa lite siffror här. Ja. Och se vad du tänker om det. Vi 2018 så gjorde någon som heter Göteberg en demokratiundersökning för Kairos Future. Där man frågade 16-25-åringar om de föredrog en teknokrati framför en demokrati. 54% föredrog en teknokrati framför en demokrati. 25% tyckte att det var ganska eller mycket bra idé att ha en stark ledare som inte behöver bekymra sig för om riksdagen eller politiska val. Och 51% tycker inte att det är rättighet för att rösta i riksdagsval om man ingenting vet om politik. Sen har vi en som heter Staffan Lindberg som jobbar åt World Value Survey som en undersökning bland 18-29-åringar 2011. Och då var det 21% av dem som var villiga att sälja sin röst. 28% kunde tänka att ge sin röst till en kandidat som kan ge dem ett jobb. 23% tyckte att det inte var någon skillnad med om man levde i en demokrati eller en diktatur. Och 26% tyckte att det var bra om vi hade en stark ledare som inte tog hänsyn till riksdagen eller valet.
När samma undersökning gjordes i Danmark så var det bara 7% av ungdomarna som var villiga att sälja sin röst. Vad får du för tankar när jag läser upp de här siffrorna till dig? Jo, men en sak som vi beskriver, det är ju särskilt i den här boken som beskrivs där, det är att man kan ju beskriva hot mot demokratin på flera sätt. Det kan vara att det är Kina, Ryssland och Iran och så vidare som hotar demokratin med påverkanskampanjer och sådant. Och sen så kan man ju titta på extremisterna i landet. Och det är inte bara, som sagt, höger, vänster och religiösa. Det kan vara miljöextremister också numera. Och sen så olika aktörer då som går in och försöker liksom skjuta på demokratin på något sätt med information eller vad det kan vara, eller med mer handgripliga tyvärr medel då. Men det vi fäster särskild uppmärksamhet vid i boken, det är ju det här med att vi kanske börjar liksom tappa bort lite av förståelsen för vad demokrati är för någonting. Att vi har liksom Att vi har så mycket normer som vi liksom öser in i förvaltningen. Allting som man ska tänka på, allting som ska benchmarkas och ISO-märkas. Och det är mängder med saker som vi ska ha i huvudet samtidigt som är goda värderingar. Många av dem, absolut. Och så. Men det kan också bli väldigt mycket. Och när olika normer bara trycks in så här i en stor organisation eller ett samhälle, så kan de ju komma i konflikt med varandra och det kan bli för mycket att hålla reda på också. Och sen så kan man liksom tappa bort det här med åsiktsfriheten, fria åsiktsbildningen, demonstrationsrätten och liksom rätten att tänka fritt och tycka, och det här helt enkelt att vi liksom kan få tänka själva och liksom vara i fred från alla påtryckningar som finns. Det är ju en viktig sak också här, det är en grundläggande sak som man måste ha med sig i demokratin också. Och då kan en del av de här normstyrningen idag, om vi kallar det för det, trycka ut attityder som är viktiga för demokratin, absolut. Och när vi ser på vilka som är, det liksom trycks bort mest då är det ju yngre, mer än bland äldre är det ju. Fast vi ser också vissa intoleranta attityder och sådant. Vi kan hitta en hel del saker som äldre är sämre på också. Men om man tittar i globalt perspektiv och tittar på undersökningar som Pew till exempel har gjort då, som en stor organisation i USA som gör sådana mätningar, de ser ju trend tydligt i USA att där tappar man mest för vad gäller stödet för demokratin. Och vi har en liknande trend i Europa också. Och det finns tecken på att vi har det här i Sverige också, absolut. Som man kommer fram med i några av mätningarna. Så du drar slutsatsen då att det kan bero på att den unga generationen upplever att man trycker ut vad de ska tycka och tänka, att de reagerar emot det? Ja, det är svårt. Vi har inte undersökt det här exakt, men mitt intryck är i alla fall detta. Att det kan ha med flera saker att göra. För det första så har vi inte... Vi har levt fredligt väldigt länge, ja. Så det är lätt liksom att tappa bort vad demokrati... Man tar det för givet. Ja, man tar för givet helt enkelt. Men sen så är bland yngre också, de yngre är de första i USA framförallt och i Storbritannien och andra delar av Europa och i viss mån Sverige, men inte så mycket tror jag. De är ju delar av en generation som får sämre eller mycket sämre än den tidigare generationer under 100 år. Och det är liksom en förändring är det ju. Ekonomiskt, ja. Ja, och de har liksom sämre förutsättningar kanske för att få jobb i vissa delar av Europa än man haft tidigare och så vidare. Sånt påverkar mycket också. Och sen så tror jag också på att man kan, till exempel så här, om jag bara får utveckla tanken väldigt kort... Tidigare, som i Sverige till exempel, så hade vi en idé om att vi hade den här Herbert Tingstenska idén om att vi hade en demokrati var en överideologi. Alla problem som vi skulle diskutera ställdes liksom under paraplyet demokrati. Vi skulle lösa allting inom demokratins ramar, oavsett om det var jämställdhet eller om det kunde vara fördelning. Och idag då skulle det gälla många andra saker som har med miljön att göra till exempel. Och hur vi tar hand om våldet eller migration eller någonting annat. Men idag så är det inte så längre. Och det här märker jag också när jag pratar med... Jag har mycket studenter och ser förändringar över tid som jag själv har observerat. Och det är att idag är det inte självklart att se demokratin som en överideologi. Snarast kan demokratin ses som ett hinder för utvecklingen, för jämställdhet. För mig har det alltid varit naturligt att se... jämställdheten, om man ska kunna få en jämställd utveckling, då är det en nödvändig förutsättning att vi har demokrati. Så fungerar inte debatter idag längre. Det är samma sak också i miljödebatten. Man talar från våra parlamentariker i EU till exempel som har pratat om att man borde frysa eller pausa
demokratin. Och det här är ju kända filosofer och miljöaktivister i Sverige. Jonas har vi talat tidigare om. Ja, ja. Men det finns ganska många då som säger att man borde, för att annars så kommer planeten att dö, säger man. Och det här är ett väldigt dramatiskt konstaterande som jag tror i princip sänker, framförallt hos unga människor, så tror jag att det sänker deras vilja att vara demokrater. Om man bankar in i huvudet på dem att om du inte så att säga drar i larmsnöret och upphäver kapitalismen som den ser ut idag, då kommer hela planeten snart att dö. Om man kör det här budskapet om och om igen och upprepar det, då tror jag att vi så att säga gör oss själva mer skada än vad vi behöver göra för, eller och bör göra. Därför att om du upphäver demokratin, då minskar ju möjligheten ännu mer för att kunna göra någonting åt miljöförstöringen och växthuseffekter och alla sådana saker. Därför att demokratier är bättre på miljö än de auktoritära staterna. Och vi har en teknologisk utveckling i demokratierna som är bättre än i de auktoritära staterna. Och demokratin är ett korrektiv också mot överdrivna experiment. Ja. Mm. Så att det är klart att man måste lyfta fram i ljuset allting som har skett i demokratier under de kapitalistiska ekonomiernas period så att säga, i utvecklingen. Och visa att det här har vi haft rovdrift. Mm. Här har vi förstört våra egna förutsättningar för hållbar utveckling. Det måste man vara helt öppen med såklart. Men att göra om samhället till ett stängt samhälle kan ju inte då vara lösningen. Vi måste fortsätta på samma spår och bli bättre. Och det ser vi i väst också. Ja, men ta en sån sak till exempel som att vi har utsläppsrätter till exempel. Mm. Det är så här helt kontraintuitivt. För vanliga människor förutom nationalekonomer så är det en kontraintuitiv idé. Därför att jag menar att vi skulle köpa liksom rätten att smutsa ner. Det låter ju vansinnigt när vi ska städa upp planeten. Men det har varit en av de mest effektiva medlen för att sänka utsläpp i Europa till exempel. Så att det finns ju lösningar. Och att säga att politiker gör ingenting, som det sägs väldigt ofta i debatten, för att rädda miljön eller göra någonting bättre. Det stämmer inte. De gör enormt mycket för att försöka hitta lösningar och gå framåt. Men utan att då kanske sänka samhället i övrigt och göra det som är det farligaste som finns. Det är nämligen att folk hamnar i en grav recession. Mm. För då har inte demokratin en chans heller. Mm. En annan sak som ni tar upp i den här boken, det är ju självcensur. Mm. Självcensur, det är ju för att man vågar inte säga vad man tycker och tänker, för det blir konsekvenser på olika sätt. Det kan vara socialt mina vänner eller släkt, eller det kan få konsekvenser på mitt jobb. Vi har sett väldigt mycket av cancel culture. Hur mycket självcensur tål ett samhälle innan det upphör att vara en demokrati? Mm. Ja, det finns inget sånt mått som vi kan säga, liksom, där går gränsen. Men vi ser i alla fall vi ser tendenser som man kan diskutera vad de står för och vad vi bör dra för slutsatser av det. Och det är så att det här med självcensur är liksom andra sidan av myntet av det som vi andra sidan på ett mynt vet jag inte, men i alla fall det är väldigt nära besläktat politiska toleransen, för politiska toleransen handlar om mycket jag tycker att du inte ska få yttra dig eller få yttra. Och självcensuren är hur mycket jag säger åt mig själv att inte yttra mig, prata öppet om saker och ting. Mm. Återigen så under McCarthyismen i USA på 50-talet så var man oroad för att det var mycket självcensur, man vågade inte ha ett fritt samtal. Och då mättes det självcensuren genom att fråga människor om man la band på sig själv eller stoppade sig själv från att säga saker som kunde uppfattas som kontroversiella i sällskap. Och någonstans så måste vi alltid göra det, därför att vi vill inte bli som nihilisterna som alltid sa precis vad de tyckte om andra. För då blir det väl tråkiga middagar och sådär och alla börjar bråka med varandra. Det var ju väldigt i Ryssland man gjorde så för en drygt 100 år sedan. Men i alla fall, om det här sprider sig och blir högre siffror så har man ett problem. I USA på 50-talet så låg självcensuren på ungefär 13%. Och sen när kollegor till oss har mätt detta i USA nyligen mera, så ligger självcensuren på runt 50-60%. Mm. Och då bestämde vi oss, jag och Thomas, för att det här måste vi mäta i Sverige också. Så vi gjorde ett sånt här instrument i de här undersökningarna som vi gjort för att mäta självcensuren.
och la in frågor om det. Och då fick vi återigen då svar som var, vi blev väldigt förvånade och nästan, ja, mycket förvånade för att det var så hög grad av självcensur i Sverige, för den ligger på ungefär 54% då, som svarar på den här frågan, att de skulle så att säga lägga band på sig själv och inte tala öppet om sånt som kan väcka känslor eller negativa reaktioner hos andra. Och där vet vi inte om gränsen för demokrati går liksom 40 eller vad det är, men det är något fel på oss att vi inte kan tala med varandra. Och vi kommer tillbaka till det här egentligen, och det kanske har att göra med det här som jag sa tidigare då, att vi har väldigt, att vi tycker att vi är pluralistiska på många sätt liksom. Vi är ju världsbäst på att gilla pluralism, och vi är väldigt vi vill inte att det ska bli som på Åland, som är en sån här K-märkt 50-tal av Sverige. Vi vill ha pluralism, olika kulturer, vi gillar andras mat, och vi tycker i Sverige att det är liksom, det verkar vara så att svenskar tycker att det är bra att det finns människor från många olika platser, vilket är oerhört bra. Men när det kommer till de här frågorna som vi pratar om nu, och vissa frågor och så, då är det kortstubin igen. Mm. Och det här är liksom, det är de här frågorna som ger kortstubinreaktionen som har kommit upp mycket mer under senare år. Och det kommer att bli mycket mer av sådant. Mm. Därför att ju mer pluralt samhälle du har, desto svårare blir det att liksom kunna mötas och åtminstone säga att det här kan vi diskutera, det här kan vi inte diskutera. Så det är där liksom vi står inför i demokratiutvecklingen här. Och där kommer vi påverka hur partierna utvecklas och beter sig, och att det kanske kommer nya partier också ytterligare. Jag tänker på att vi talar ju då, det är ju sociala sammanhang, man lägger band på sig själv. Mm. Och man vill ju inte att någon ska bli arg, utan man vill ha trevligt när man möter släkten eller i fikarummet på arbetsplatsen och så vidare. I viss utsträckning. Ja, och det är väl oftast den här personen då som har kort stubin, va, som då reagerar väldigt emotionellt, som är som nästan en så här mental fångvaktare. Ja. När någon säger någonting, då börjar de skrämla med de här... Ja. Fångnycklarna, va? Och så blir folk lägger band på sig själv, och så går man i ett begränsat utrymme man kan tycka och tänka och så vidare. Hur ska man bryta det här då? Alltså det måste ju vara några som liksom driver frågan att vi ska ha ett mer pluralistiskt samhälle eller åsikter, och inte bara ha läpparnas bekännelse kring det. Nej, det gäller ju framförallt som sagt att inte börja rassla med nycklarna, som du säger. Mm. Och att man inte liksom, så att säga, går in och drar med spärrarna. Och det finns olika sätt man kan göra detta på. Jag tycker en av de mest missbrukade argumenten i Sverige och i västvärlden i flera länder har varit det som kallas för rasistkortet. Mm. Och det är liksom, om man säger någonting i en fråga som sen kan kopplas till en agenda som man sen säger har då liksom anknytning till SD eller någonting annat. Då. Om vi pratar om, ta till exempel bara som ett exempel frågan om ökningen av det öppna våldet. Ja, det är klart att de flesta råkar inte ut för det direkt. Men det är inte ett skäl till att säga att det inte, liksom inte skulle vara ett problem. Vi ser ju, det är ju en företeelse som ändå trots allt har blivit så vanlig, så det påverkar väldigt många människor som är på ett direkt sätt, och särskilt i de utsatta områdena. Mm. Därför att där är många som är rättslösa. Vi får någonting som liknar parallellsamhällen. Och det här måste man liksom, så att säga, ta tag i. Och det är oerhört svårt när någon säger att så fort du liksom yttrar en fråga och visar på något sätt att man ska liksom försöka ta hårdare tag mot kriminella grupper, eller att vissa kriminella liksom, i den grupp av de kriminella är fler av de som kommer där. Och så, om man då direkt säger att ja, du är SD-are, du är rasist eller någonting annat, då är det slut på diskussionen. Och det här är så oerhört bekvämt att dra det här kortet och säga det om någon. Och jag är sätta på många nära håll, man liksom, man ser hur det bara tystnar liksom. Mm. Och för ingen vill ju liksom kalla för extremist och rasist eller kolonialist eller någonting annat också. Men det kan ju liksom, drar man det här kortet för många gånger, då kan vi få en situation där de här personerna som faktiskt var väldigt toleranta och ville ha ett öppet samhälle själva och inte var fördomsfulla. Det är till och med forskning visat att om man liksom bankar in i huvudet att de är egentligen nog rasister. Mm. Ja, då kommer de bli mer fördomsfulla. Mm. För att det är den psykologiska effekten av detta. Och tar vi heller inte tur med problemen som finns i samhället som är av allvarlig natur, med kriminalitet och att man utnyttjar, att vissa personer kan utnyttja
välfärdssystemen mer än andra och sådana saker också. Oavsett ifall det är representant för en grupp eller om det är en, vad det nu kan vara för någonting. Om man inte tar tag i det, då kommer ju statens legitimitet gå ner, viljan att betala skatt gå ner, viljan att ha en välfärdsstat, den åker ut, gör den till slut, för att ingen litar på varandra. Tilliten förstörs av detta, eller trycker och eller trycker ut individer i extrema politiska grupper på ett sätt som inte är önskvärt, skulle jag säga. Mm. Så därför så måste vi sluta så att säga använda oss av rasismen är ett allvarligt samhällsproblem. Och därför får man inte missbruka det begreppet och bara dra till med det så fort man tycker att någon ligger lite snett till höger om vad man själv ligger. För så har det blivit i den svenska debatten. Och man kan ju, det finns olika benämningar för detta som vi inte behöver gå in på. Men det tycker jag är ett... Och nu kommer ju förstås då, den som inte tycker som jag säger att jag nu sitter här och liksom krattar för att de här liksom högerextrema ska komma in mer och acceptera och så vidare. Ja, det är ett dilemma. Jag håller med om det. Jag kan se den problematiken också. Men också, så jag tror att vi har liksom ett större problem med den korta stubinen. Mm. Och att vi liksom är oförsiktiga med benämningar och ord. Och där finns det mycket mer att göra. Och vi kan titta på utvecklingen i andra länder. Hur det gått, hur man hanterar frågor mindre bra eller dåligt. Ta i Finland med sandfinländarna till exempel. Och det var liksom ett, eller i Danmark också, och vi har sett i många andra länder att det kan komma in extrema partier, och liksom, när man liksom tar ut dem i ljuset så kan folk då ändra uppfattning och sluta rösta på dem. Man säger att de här är extrema av det skälet. Men man kan ju inte veta. Man kan ju inte veta. Och, liksom, och då drar ju en del då, skribenter, opinionsbildare och sådana här paralleller till von Papen då, liksom under Weimarrepubliken, och säger liksom att ja, han gjorde upp med dem och därför så kom de in och så sprängdes demokratin in. Men är det inte just de här sättet att ha den här retoriken, det som skapar också polariseringen? Jag såg någon undersökning, tror jag Zoom också, som sa att det politiska spektrumet är egentligen mindre idag än tidigare. Alltså man tycker ganska lika i sakfrågor om man tittar på riksdagens olika partier. Men den politiska fientligheten är större. Mm. Så aversionen är större. Mm. Att det finns någonting där också där man hetsar fram. Ja, men vi har Jean-Paul Marat under franska revolutionen i tidningen Folkets Vän. Alltså han hade en otrolig hård retorik. Mm. Och en del menar ju liksom att hans retorik ledde till skräckväldet. Va? Och därför blev han ju också mördad. Va? Mm. Därför att hans ord, han var så väldigt blodtörstig i sin retorik. Att i den här offentliga debatten, att man istället för att vilja lyssna, samtala, förstå, kompromissa, hitta lösningar tillsammans, så skapar man större aversioner som sen liksom rinner ner i liksom de vanliga människornas vardag, som sen blir problem på släktmiddagen. Ja, om det bara slutade där så. Ja. Men, nej, men visst är det så att tonläget är ju, kan ju vara, det är knepigt med att säga att någon har ett tonläge, tycker jag. Men att titta på 70-talet bara, hur det såg ut i Sverige med det politiska tonläget. Herregud, liksom, det var inte helt mjukistakt där heller, var det inte, och så. Och vi hade ju extrema rörelser i demokratin i Europa då, på ett sätt som under slutet på 60-talet och under 70-talet också. Och så att det gäller att vi inte tappar det historiska perspektivet av det skälet också. Men det här liksom, visst är det problem. Jag tycker liksom när det kommer till... Och vi ser det i så många frågor, inte bara liksom i välfärdsstaten, immigration. Ta bara miljöfrågan. Förut så var ju inte syn på kärnkraft en höger-vänsterfråga så mycket. Det är väl nu, liksom, det har blivit en högerfråga om du är för kärnkraft då och så vidare. Så liksom miljörörelsen och miljöforskarna liksom grupperat sig så att de säger liksom, om du tycker liksom, om det här om kärnkraft, då ska du inte vara med. Liksom. Mm. Och det är ju... Det har jag reagerat på en del, liksom att det är så många som drar, förut har man dragit rasistkort, men drar man miljökortet istället. Mm. Och så säger man liksom att ja, men om inte du tycker så här om de här energikällorna, då ska du inte få med debatten längre. Mm. Så ser det faktiskt ut idag. Och det är inte vägen framåt. Nej. Sten, tack så jättemycket. Jag hade en batterifrågor till, men vi hinner inte med det. Tack själv. Tack att du kom, och den här boken går att beställa. Skör demokrati. Jag kommer också lägga en länk här på YouTube så man kan gå in där. Annars bara söka på nätet förstås. Mm.
Jättebra. Tack så jättemycket du som har lyssnat. Och välkommen tillbaka nästa vecka. Ska vi fortsätta prata om de här frågorna. Tack så mycket. Välkommen åter.